Okej. Okay. Herr Rahman. Herr Shaban. Ram. Jaha. Då är det bara att sätta på kråkan. Yes. Sådär. Välkommen till Hammarby. Tack ska du ha. Tack. Härligt. Ja, välkomna. Vi har två saker vi vill presentera idag för er här. Den första är det nya matchstället vi har. Som, ja, det är nu 2 år alltså. Sen har vi en annan, det är därför ni är här, visst tänker jag. Rami, som då har skrivit på klart idag för oss. Välkommen Rami. Tack, tack. Ska vi den fina obligatoriska delen. Nummer 1. Så, ska vi ta på oss den? Det var bra att starta kontakten med laget på träningsläger. Ja, det var det. Det var väldigt hektiskt där precis innan om det skulle bli Hammarby eller inte. Och sen skrev jag egentligen på, sen nästa dag reste jag till LA. Så att, det var faktiskt riktigt bra att få den starten och kunna fokusera bara på grabbarna i laget och ja, se hur de spelade. Och, så att kunde inte få en bättre start egentligen. Och sen fick man ju turen att vinna 2 matcher där nere också så att, och hålla nollan båda matcherna. Så att, det var ju extra kul, men som sagt, det var riktigt bra faktiskt. Men det var bara Lollo du kände innan idag? Ja, det var det. Lollo har jag spelat med förut. Och, så att, och vi hade ju faktiskt träffats någon vecka innan det där med landslagen när vi var i LA. Och, så att, nej, det var, och sen Sulan hade jag hälsat på några gånger innan. Så att, men det är ett bra gäng och lätt att komma in i, så att det har funkat alldeles utmärkt. Och då blir det första mötet med fansen idag eller? Ja, det blir det. Det ska bli jätteskoj. Det, så att, men man har väl träffat några på stan och så vidare, så att det ska bli skoj. Det betyder ju otroligt mycket för Hammarby att vi har såna fans och sin himla passion och sådär, och det är ju kul faktiskt. Men du behöver inte Larry hitta på Söder med bilen? Nej, på Söder har jag varit många gånger. Och fikat mest faktiskt. Men nej. Har spelat bandy på Zinken några gånger också. Så att, ja. Vilka spelar du med då? Gustavsberg. Så vi har spelat mot Hammarby och... Jag gillar Söder faktiskt, det gör jag. Sen personligen tror inte jag skulle vilja bo inne i stan, men själva området säger det. Mycket vänner du va? Jag är så fan. Eller vänta. Jag var inte stilig. Så nu drar vi.